Hej, Patrik App här från Sport Performance Center. Jag tänkte presentera veckans fyspass. Som den här veckan består av två stycken 10 minuters block. Så efter lite uppvärmning så gör du först block 1 och sen block 2. Block 1 består av, vad ska man säga, fokus på lite rumpa och rygg kommer det bli. Och block 2 kommer bestå av lite mer mage. Så under blocket då kommer du ställa en klocka på 10 minuter som bara liksom snurrar sådär. Sen kommer du göra 30 stycken höftlyft och sen 30 sekunders alltså statiskt höftlyft. Så då kan du antingen kika på klockan eller så räknar du bara till 30. Så att vi börjar alltså med 30 stycken av sådana där. Och det jag vill tänka på här är att ta båda fötterna i backen. Spänn magen hela tiden. Tryck svanken mot backen. Jag brukar lägga ut händerna åt sidan och så lyfter jag och sänker. Lyfter och sänker. Kan jag vila huvudet nere på backen bara 30 stycken. När jag gjort 30 stycken då håller jag här uppe. Då spänner jag rumpan hela tiden. Rumpan. Tyngdpunkten lite grann på hälarna. Och spänn mage. 30 sekunder. Och sen så när 30 sekunder har gått då jobbar jag bara 30 stycken. 30 sekunder och så vidare i 10 minuter. Efter det så tar du lite vila. Och nästa, då ställer du klockan på 10 minuter, sen är det plankan. Och då är tanken alltså att du ska stå så lång tid du bara kan. Är det så att du sätter ner knäna eller faller ihop av någon anledning, då gör du 30 stycken crunches och sen upp i plankan igen. Och givetvis kan du stå plankan på knäna. Men plankan här då, jag börjar ner på backen, trycker så här skulderbladen och så drar jag liksom, vad ska man säga, naveln mot ryggraden och spänner rumpan så att jag kommer upp där. Sen håller jag här så länge jag bara orkar. Är det så att jag faller ihop, då snurrar jag runt. Händer på bröstkorgen, spänner magen och så kommer jag upp en liten bit. 30 stycken, jag ska känna att det bränner lite grann i magen. Och sen upp i plankan. Så är det. 10 minuter första blocket, lite vila, 10 minuter andra blocket. Och imorgon då kommer du känna mage, rumpa, rygg, ja, i princip höften och upp till bröstkorgen, även lite axlar. Njut av det här, tagga någon som måste träna passet med dig. Ge en like, tummen upp och dela det med alla du känner. Ha det så bra, ses vi nästa vecka.